Vi tampar ju som e-handel och allt sånt här idag. Vi måste kunna erbjuda mer attraktiva koncept för att få kunderna komma hit. Det är extremt väl fungerande om man jämför med vad du får för pengarna om du skulle göra en dagspressannonsering vad som helst. Här kör de kring hela månaden, 7 timmar om dygnet kanske i stan och visar upp vårt varumärke. Det är väl jättebra. Och kunderna uppskattar det ju uppenbarligen.